Tjena Jonas. Tjena! Välkommen. Det var länge sedan. Eller välkommen tillbaka får jag säga. Varför säger jag välkommen tillbaka? Tack så jättemycket Johan. Jo, för att jag var ju faktiskt student på högskolan i Kalmar när det begav sig. Men då är vi tillbaka ett antal år i tiden, får man väl Ja, säga. Typ precis. sådär 15 eller något. Exakt. Ja. Vem är du nu? Open Source Community Manager har jag läst mig till på Dell EMC. Kan det stämma? Ja, precis. Jag är Open Source Community Manager på Dell EMC, före detta EMC om ni känner igen det bolaget då. Dell köpte upp EMC och vi mergade förra året, så nu heter vi Dell EMC. Som Open Source Community Manager så hanterar jag över 3500 individer i vår Open Source Community som vi kallar för Code Community. Som är helt och fullt fokuserad på Open Source och allting som det handlar om där inom Open Source Community helt enkelt. Ja. Och det där är väl ett, liksom, en spännande bransch nu. För alltså, jag upplever ju inte att alltså, open source, när jag kom in i det här, så då pratade man om Linux. Liksom. Det var open source. Sådär. Men det känns som att tittar man bara tillbaka här nu de senaste, vad kan det vara, 5 åren. Så har det hänt så himla mycket på open source-marknaden med Apple som börjar liksom kika på open source. Apple av alla, det kunde man ju liksom inte tänka sig för ett antal år sedan. Microsoft har ju gjort Precis. jättemycket och Dell EMC nu då via det här. Och varför händer det här nu och vad ser man som stort företag för vinster i open source? Om vi kollar på open source så open source har en väldigt intressant historia. Har det. Det började egentligen på 50-talet. Gjorde det. När en av de första datorerna som skeppades ut till större kunder som inte användes bara till militärt bruk. Skeppades faktiskt ut med källkoden. Till hur datorn fungerade, kompilatorer och allting sånt där. Skickades med hela källkoden tillsammans med datorn. Ja, det kan jag Och tänka det mig var vara på. rimligt då. Ja, Alltså, ja. det var ju helt rimligt för att man var ju tvungen att förstå liksom, hur saker och ting funkade. Sen på 70-talet så kom Unix in i bilden. AT&T gav bort Unix till universitet och högskolor och andra non-profit-organisationer. Men det slutade de med efter ett tag. Så på 80-talet så kom Stallman in och började sin Free Software Foundation. Och det är därifrån vi har GNU Public License och GPL. Det var där det kom ifrån. Och det är där egentligen som man kan se att vi började med vi började med free software, inte open source då. Väldigt stor skillnad. Du nämnde Linux. Linux kom ju in i början av 90-talet som ett litet sidoprojekt som Linus Torvalds gjorde. Han launchade det, jag tror det var 91, under GPL, för det var ju den publika licensen man skulle använda sig av om man ville göra någonting inom free software-delen. Sen 98 så kom Netscape ut och sa att vi kommer släppa vår webbläsare fri tillsammans med all källkod. Några veckor senare så hade de var det folk som samlades på västkusten här i USA och försökte komma på en bättre term än free software. Och då kom de på open source. Och därifrån då, från 98 egentligen, så har vi haft open source. Kollar vi på open source-bolag som sådant som har funnits då, så har vi ju givetvis det stora Red Hat. Red Hat är ju gigantiskt och har verkligen lyckats med open source. De har hela tiden haft det som sin core. Men som du säger nu då, även andra stora bolag kommer in och försöker jobba med open source, försöker göra sina projekt open source och försöker även få sina anställda att hantera och lära sig om open source. Den stora grejen kring open source har definitivt hänt de senaste, jag skulle vilja säga 5 åren. Det har varit en jättestor sväng om. Och jag tror det har hjälpt en hel del med att fler och fler av våra kunder och även Microsofts kunder och Apples kunder har givetvis använt sig av open source-mjukvaror. Och då vill man försöka
integrera sina egna proprietära produkter med open source-mjukvaror. Och då ser man att man behöver jobba faktiskt mer med open source-communityn, förstå vad de gör och faktiskt bli involverad där så att man kan kanske inte styra konversationen, för det är väldigt, väldigt svårt i open source-community, men i alla fall försöka vara med och påverka. Så jag tror det är där den stora delen och den stora anledningen till att mängder av bolag nu är med inom open source communities, open source projekt då, just för att de vill vara med och kunna påverka. Är du inte med så har du inte ett säte vid bordet, du har liksom inte en plats vid bordet, heter det. Utvecklingen fortsätter ändå, men du är inte med liksom. Nej, men precis. Så det är väldigt, väldigt viktigt att man är med helt enkelt. Och där har vi ju då sett flera stora foundations som har kommit ut nu. Där vi har då Cloud Foundry Foundation, där GE är med till exempel. General Electric är med som en stor initial sponsor, en founder till Cloud Foundry Foundation. Då tänker man, General Electric, men vad gör de liksom? Varför är de med och sponsrar ett sånt här gigantiskt open source-projekt? Jo, för att de använder projektet och kan då även påverka projektet så att det gynnar dem och gynnar sen sina kunder. Kollar vi på ett annat stort projekt som är nu, då är det ju Cloud Native Computing Foundation. Och Cloud Native Computing Foundation och Cloud Foundation är under Linux Foundation. Och Cloud Native Computing Foundation fokuserar på Kubernetes, FluentD, Linkerd, Containerd, allting som har med the Cloud Native Platform egentligen att göra. Köra container, köra applikationer i container. Och då ser vi Dell EMC då är en Platinum-sponsor i CNCF. Vi är en sponsor i Cloud Foundry. Vi vill ju vara med där också, givetvis. Spännande. 3 500 medlemmar. Är det, vad skulle du säga, är det mest företagsrepresentation där, eller är det också privatpersoner, studenter, eller är det en fokus på andra företag? Ja, det är en väldigt stor blandning är det. Givetvis har du en stor andel Dell EMC-anställda. Men jag skulle vilja säga att merparten, majoriteten av de här är inte anställda hos oss. Utan majoriteten är anställda hos våra kunder, random folk på internet, partners och vi har även en hel del competitors inne där. Vilket är väldigt intressant. Så när vi pratar om våra open source-projekt så har vi våra competitors inne där som kan lyssna och även ibland då är faktiskt med i diskussionerna. Vilket är absolut inte hade hänt annars. Nej. För vi pratar ju om projekt, vi pratar ju om roadmaps, 6 månader, ett år framåt, saker vi vill införa i våra open source-projekt. Ja. Och då kommer våra competitors och säger, men om vi gör det så här så kanske det blir ännu bättre. För då kan de använda det också och använda det för att sälja sina produkter. Ja, just det. Och det där, jag gissar att du sitter nästan på två stolar i det, kan jag misstänka, att du har dels den här communityt som du underhåller och lever med, men jag misstänker då också att din roll blir inåt företaget också, att visa på de här goda exemplen, för jag kan tänka mig att det finns en del misstro liksom, nej men varför ska vi öppna upp det här, det kan vi ju inte tjäna någonting på och liksom, våra konkurrenter kan liksom nyttja det här och Nej, det är helt rätt. Vi startade vårt open source-initiativ som vi kallar för Code by Dell EMC. Vi startade Code-teamet för snart 3 år sedan, gjorde vi. Och frågan som vi fick internt var ju hela tiden då, men hur kan vi sälja det här när ni ger bort det? Man såg inte det här som en möjlighet att faktiskt sälja andra proprietära produkter. Utan man såg det bara som att vi gav bort saker. För sitter jag och kodar i en månad eller två, eller mina kollegor, eller att vi får ihop en stor grupp som sitter och kodar i flera månader, det kostar ju bolaget en hel del pengar. Så hur ska vi få tillbaka de pengarna om vi bara ger bort mjukvaran? Fokus är ju då på att vi gör den här mjukvaran så att vi faktiskt kan locka till oss andra kunder, andra nya möjligheter att göra saker och ting. Och växa hela ekosystemet på något sätt då.
Precis, precis. Så för lite över 2 år sedan så började vi fokusera fullt ut på containerteknologi. För vi såg att det var en otroligt växande marknad och ville se till att vi var med där. Så vi startade ett projekt som vi kallar för Rexray, som kopplar ihop containerteknologier som Docker och Mesos och Kubernetes tillsammans med storage. Och för att det fanns ingenting sånt från oss. Det fanns några andra bolag som pysslade med lite grann, men det fanns ingenting sånt från oss. Så vi började med ett sånt projekt för att se till att vi faktiskt hade en story nu. Men merparten av det som det här open source-projektet nu supporterar är inte våra produkter, utan andras produkter. Så vi supporterar alla cloud-plattformar, kolla på AWS, DigitalOcean, GCE, Fitted Cloud, OpenStack Environment som kan använda sig av vad som helst för underliggande lagring. Så att och Microsoft Azure, givetvis. Och alla de där är ju, kan man ju se som både partners och konkurrenter till oss. Men för att vi ska lyckas inom open source-världen så måste man ju faktiskt släppa in folk. Och man måste samarbeta ordentligt, för att annars så blir det inget bra. Kan man bara använda ett open source-projekt med en proprietär produkt, då är det förmodligen inte så lyckat. Ja, det är spännande. Det låter ju som ett ganska kul community att ändå engagera sig lite i också, alltså just öppenheten och jag gissar att det kan öppna ganska mycket möjligheter då, om man som till exempel nu om någon student skulle vara intresserad av att alltså det finns ju mängder med open source-projekt, det behöver inte absolut inte just vara Dell EMC, men det finns ju Nej. mängder av liksom allt från bibliotek och ramverk som man skulle kunna engagera sig till liksom då större. Jag kan ju tänka mig, nu har vi en hel del webbprogrammerare kommer ju kanske inte in så mycket på just containerhantering och molnlagring och sådär, även om vi berör det till viss del. Men vi har ju den här utvecklingen och drift av mjukvarusystem där studenterna faktiskt spot on kommer att jobba med, säkert kommer att komma i kontakt med era produkter också, kanske till och med vissa open source-mjukvaror där. Så att det finns ju alla möjligheter för studenter att liksom engagera sig i open source-projekt. Definitivt. Hur skulle du, har du något råd om du tittar tillbaka till dig som student för 15 år sedan, vad liksom skulle du ge för råd och ska man ge sig in i det här? Nej, men vänta, ta det. Nej, nej, nej. Alltså, dive head first skulle jag vilja säga. När jag började använda mig av open source-produkter eller open source mjukvaror rättare sagt. Det var i början av 2000-talet. Första gången jag installerade Linux så försökte jag installera Slackware på en gammal PC som jag hade i min studentlägenhet. Det gick inte så bra, gjorde det inte. Men Men du så lärde dig vad något gjorde på det. jag lärde mig otroligt mycket, gjorde jag. Men eftersom jag aldrig hade jobbat med det här så kollade jag bara, men okej, hur får jag reda på mer saker? Hur kan jag lära mig och faktiskt använda det här så att jag kan göra någonting med det? Det jag gjorde då var att faktiskt dra nytta av community. Så jag kopplade upp mig till IRC, gick in i en Slackware-kanal och bad folk om hjälp. Och på den vägen så är det. Efter det så bytte jag distribution flera gånger och ja, jag har kört Linux här snart i 20 år. Tack vare community. Hade jag inte engagerat mig i communityn, hade jag inte kopplat upp på IRC utan försökt leta igenom manualer och det fanns ju knappt bloggar på den tiden heller som skrev how-tos, utan det var ju, ja, du fick ju läsa en manual och ja, väldigt, väldigt tråkiga sidor för att kunna lära dig någonting. Så min interaktion där med communityn var helt ovärderlig. Definitivt. Så det vi gör, våran code-community är inte bara fokuserad på lagring, absolut inte. Vårat team håller i ett par stycken projekt som hanterar lagring. That's it. Resten av code-communityn är väldigt många webbutvecklare faktiskt. Så vi har mängder med folk som frågar hur man bäst. Just nu, senaste veckan, så är det en person som har frågat lite kring hur man bäst bygger upp ett REST-API. Hur man bäst länkar ihop det här API med diverse frontends så att man kan få resultaten presenterade på snyggast sätt och sånt där. Så
Studenter, absolut, kom in, joina vår community och var med där. Hjälp oss svara på de frågorna. Ställ frågor själva. Så vår code community hittar ni om ni går till codedellemc.com/community. Finns lite länkar här under också, löser vi. Prima. Så då kan ni bara komma in, joina där, och som sagt, vi är över 3500 personer. Är ni intresserade av JavaScript, är ni intresserade av Python, är ni intresserade av container, är ni intresserade av PHP, you name it. Mm. Så kom in och joina oss, skulle jag säga. Låter som det passar rätt bra. Och det, alltså, det du sa här just också, det är ju kanske att, jag menar, nu sitter hösten kommer, nu är det ju snart sommar för de flesta studenter, men hösten kommer och det kommer nya problem som ska tas tag i, man ska skapa det där REST-API:t. Ibland kanske man bara ska motstå frestelsen då att bara googla liksom hur man ska lösa det här och istället bara hitta in i communityt och ställa frågan där. Även, ja, det kanske inte ska vara för basic så att bara, men då får man tillbaka en länk till Google. Men att liksom kanske börja ventilera lite frågor och få en diskussion kring det som man faktiskt håller på med i kurserna. Bara för att, som du säger, tvinga sig in i communityt och faktiskt hitta ett sammanhang där. Det är intressant. Och, ja, definitivt. Jag ser ju det. Det är väldigt många i vår community som kanske inte interagerar så mycket med communityn, utan istället tar och får information från den. Naja. Det är precis som när du är på YouTube eller går och söker online på Google, så hittar du ju mer information än du faktiskt ger tillbaka hela tiden. Mm. Så det är samma sak i communityn. Ni kan inte räkna med att det är 3500 personer som sitter och pratar i mun på varandra. Absolut inte. För det hade varit lite kaotiskt. Utan det är väldigt många som sitter och väntar och får information. Så vill man göra det, absolut. Och sen när man känner att man har någon fråga eller så är det bara att posta dem. Det är väldigt informellt. Det är absolut inte... det är bara att joina helt enkelt. Och ni bygger mycket på själva community-biten. Bygger ni på Slack, som jag förstod det när vi har pratat innan, eller? Ja, precis. När vi körde igång Code Community, det är ju 2 år sedan nu. 18 juni blir det 2 år sedan. Tanken var ju att det skulle bara vara en liten community. Vi räknade med kanske 100 pers eller någonting sånt där som ville joina oss och prata om open source hos Dell EMC då. Så det jag gjorde var att jag satte igång möjligheten att vem som helst kunde bjuda in sig, och helt plötsligt så var vi 100 pers, så blev vi 150, 200, 500, 1000, och då tänkte jag okej, men nu kommer det stanna av här. Men nej, förra veckan då så kom vi upp till 3500 och nu är vi snart uppe i 3600 här. Det är närmare 60 pers som joinar varje vecka. Mm. Så det är en otrolig tillväxt och vi ser mängder med olika frågor och olika konversationer just nu. Mm. Spännande, det låter som man får dyka in där nästan då lite. Det har varit lite spännande. Det tycker jag definitivt. Mm. Vi kikade faktiskt på andra, andra verktyg också. Mm. Vi har kollat på Flock bland annat. Okay. Mm. Vi har kollat på Gitter. Och vi har kikat på, det var något mer, men jag tror att de lade ner förra året. Men vi kikade på lite olika varianter av det här med kommunikation och kollaboration när det gäller open source-produkter eller open source-projekt. Och det vi såg då var att Slack gav oss möjligheten att faktiskt växa, och det var stabilt, det var tillgängligt, det var bra. Gitter är klockrent om man har ett stort open source-projekt. Så har man ett stort projekt där det är väldigt många personer som vill vara med och prata om det här projektet, då är Gitter klockrent. Mm. Men våran community hanterar så många olika typer av projekt. Inte bara vårat Teams-projekt, utan många Teams-projekt som är i hundratals repositories på GitHub. Och då funkar inte Gitter. Mm. Vi kikade på Flock, gjorde vi, men kom fram till att det blir faktiskt dyrare det vi har just nu, så att vi väntar lite med det. Så får vi se vad som händer sen. Ja, precis. Och du svarade nästan här på min nästa fråga också, för jag tänkte just fråga det här, var liksom, vad har ni koden? Jag misstänkte att ni använder Git, och då är det GitHub också som du bekräftade där. Att, ni kör har ni haft funderingar på att köra GitLab eller något liksom internt? Jajamän!
Absolut. Internt, Dell EMC, vi är ju ett jättestort bolag, globalt bolag. Vi är ju över 100 länder. Hur många anställda? Det är rätt imponerande. Vi har, jag tror det är över 140 000 anställda någonting. Så det är väldigt många. När vi kollar på det då så ser vi att vi har ju extremt många interna team. Vi har väldigt många business units som skapar egna produkter och egna open source-projekt. Och andra icke open source-projekt, så proprietära projekt. Vi använder oss av GitHub för open source-projekten, men internt så använder vi oss av en hel hög med olika source Ja, såklart. code, repository management tools då. Så vi använder oss av GitLab givetvis. Vi använder oss av Atlassians suite. Och mängder med andra äldre varianter också som är lite mer legacy. Men, Ja, jo, men det är ja. klart, det blir ju så i stora företaget. Man ligger kvar. Precis. Det är mycket jobb att byta också. Precis. Många Men fall. nu när vi går över till open source så, som sagt, när vi startade den här gruppen för 3 år sedan då, folk undrade varför gör vi open source inom Dell EMC överhuvudtaget. Så såg vi till då, vi jobbade med legal och vi jobbade med marketing för att se till att alla anställda på hela bolaget kan få hjälpa till och vara contributors till open source-projekt. Det fanns inte någon sån regel innan. Utan istället var det att varje gång du skrev en bit kod så skulle det gås igenom. Vilket inte funkar då. Det blir ju alldeles, alldeles för långsamt. Så nu får alla på hela bolaget faktiskt vara med och skapa egen kod. De får göra contributions till alla möjliga olika projekt. Och beroende på hur stor contributionen är så kanske det måste gå via legal, men annars är det väldigt fritt. Om man nu, alltså vi har ju projekt, den här gästföreläsningen eller intervjun hänger lite ihop med en projektkurs där studenterna har jobbat med ett eget projekt helt enkelt. Man får ta fram en helt egen programvara, vad man så må vara, om det är för Android eller om det är en webbapp eller whatever. Liksom man får spåna sin egen idé och bygga någonting. Och då hamnar man ju lätt liksom i att man vill använda ramverk, man vill använda bibliotek, man vill liksom återanvända det som finns. Och så tänker man bara, ja men open source, perfekt, det är gratis, det är bara att köra liksom. Hur ska man tänka där? För så enkelt är det ju inte. Open source i grund och botten så ger det dig rättighet att ta källkod och göra någonting med den och sen distribuera den hur du vill. Det är själva källan i det då. Sen ska du göra det är en helt annan fråga där då. Det finns ju vissa licenser som är mer stränga när det gäller redistribution. Om du har förändrat någonting, GPL till exempel, har du förändrat någonting i källkoden på GPL och sen skeppar ut den förändringen, då måste du även ge tillbaka förändringen. Det finns andra licenser som inte är så stränga, där du faktiskt kan förändra och sen skeppa ut. Men tanken är ju hela tiden att du ska ge tillbaka till communityn så mycket som möjligt. Det är ju det man vill, definitivt. Men att använda open source-projekt, absolut. Använda sig av öppna ramverk och öppna programmeringsspråk. Kolla på Golang, kolla på Swift, kolla på nya .NET som de open sourcar överallt. Det är klockrent det, för där ser man att man har en extremt stor tillväxt. Vi har väldigt många personer som kommer in och börjar använda sig av de här språken och de här ramverken, just för att de är gratis, är de. Och man återigen då kan faktiskt påverka dem. Så hittar man en bugg någonstans så kan man få den fixad. Vilket är väldigt svårt annars om man har proprietär mjukvara. Mycket svårare att hantera det. En annan fördel med att använda sig av öppen mjukvara och open source då är ju att är det någonting som inte riktigt passar, säg att du har testat ett specifikt ramverk och sen ser du att ja, men det här andra ramverket hade nog passat mig bättre, så har du då friheten att gå från det ena till det andra. Vilket du inte har annars om du använder det av proprietära ramverk, för då har du ju köpt ett.
eller proprietär mjukvara överhuvudtaget, för då har du ju köpt det och då har du ju investerat både tid och pengar i det. Medan här då så kan man då gå över. Med det, så om man kollar på open source, så mjukvaran är ju gratis. Men din tid är ju inte gratis. Nej, det är så. Är den inte. Så om det tar extremt lång tid för dig att lära dig hur man använder sig av ett av någonting som är open source, så kanske det är mer värt att gå och köpa någonting. Eller betala för support, definitivt. Betala för support, betala för konsulthjälp och så vidare. Man behöver absolut inte lära sig allting själv, utan det finns hundratusentals människor som fokuserar på att hjälpa andra inom det här. Och det är därför vi har communityn också. Just för att vi vill ju att folk ska kunna använda sig av öppen mjukvara så mycket som möjligt. Precis, så vi ska inte gå in. Men jag kan lägga till en sak när det gäller licenser. För om ni skapar era egna projekt, lägger upp dem på GitHub, se till att ni har en licens. Anledningen till att man alltid ska ha en licens när man skapar ett projekt är för att annars så vet inte jag, om jag vill hjälpa dig med ett projekt, så vet inte jag vad du kommer göra med den här. Så se till att alltid ha en licens. Jag kan inte säga vilken licens ni ska ha. Det finns en mängd av dem där ute. Det finns chooseallicense.com, en väldigt bra sida för att förklara lite vilka olika typer av licenser det finns. Så den skulle jag definitivt rekommendera. Men se till att alltid ha en licens. Det är någonting som vi kräver om vi ska promota projekt som våra anställda har gjort. Och just nu så håller vi på att promota närmare 100 olika projekt som våra anställda har gjort. Allihop har en ordentlig README, de har fungerande kod och de har en ordentlig licens. Har de inte alla de tre, ja, då är det bort. Om bara koden fungerar men README är tom och de inte har en licens, ja, då kommer vi inte promota det. För att då är det inte ett fullvärdigt open source-projekt eftersom du inte har någon open source-licens. Bara för att du gett ut koden, eller rättare sagt publicerat koden, så innebär inte det att koden är open source. För du har inte licensierat med en open source-licens. Det låter som att vi har nya krav till kursen nästa år. Och ni som läser kursen nu nästa år, för jag tror jag kommer återanvända den här intervjun nästa år, då vet ni var det kommer ifrån. Då kommer det därifrån. Ja, men jättebra. Ja, men spännande. Och, ja, jag håller med. Det är ju faktiskt, jag har kanske inte tänkt så mycket på det heller. Vi hade ett större projekt som gick här för något år sedan där vi bygger lite grejer kopplade till våra salar här och med lampor och styrning kopplat till schema och sådana lite spännande grejer. Oh, coolt. Och det ville de köra nu då på biblioteket och bara, jajamän, det är bara att använda. Men där är ju, de har ju fått tillbaka nu bara, men det finns ingen licens, alltså vi vet inte om vi vågar och så liksom, vi vet inte riktigt vad som gäller för den här. Så helt klart, det ska ju vara tydligt liksom, uppmärkt. Och den där readmin också, det är någonting som jag vill trycka på. För det är väl inte hur många gånger när vi har haft någon form av exempelprojekt eller någonting som man har forkat, där vi har en readme och sen kommer vi in och ska titta. Och då är det vår readme som fortfarande ligger där trots att det här har tagit någon helt annan väg. Snälla, jobba med de där readme-filerna, för det är faktiskt det första man ser. Även vi när vi examinerar och sådär, då kommer vi in på den här readme-filen och då är det snyggt presenterat där, man vet vad det här handlar om, vad man ska göra, om det finns testmiljö som man kan bara köra igång, så se till att ha det i readme-filen, det underlättar något fruktansvärt. Definitivt. En väldigt bra grej när vi kikar på att använda oss av readme-filer på GitHub till exempel, är att du faktiskt kan ha bilder där i också. Det är inte bara text, utan du kan faktiskt ha bilder där i. Vilket kan vara mycket lättare om man vill förklara en kanske komplicerad funktion. Så är det mycket bättre att bara ha en bild och så kan ni prata till bilden i readme-filen. Istället för att försöka förklara allting med punkter. Så gör en bild, det blir så mycket lättare. En bild säger 1000 ord, det är ju som man säger. Och det gör det verkligen där i readme-filen också. Precis. Och läs på lite om MD-formatet och hur man styr formatering. Det är jättetrevligt när man har liksom ett kommando som ska exekveras och man ser att det faktiskt är ett kommando och inte bara är liksom skrivet i brödtexten. Sådana där små detaljer gör jättemycket. Men herregud, titta på populära projekt på GitHub så ser ni ju vad som funkar. Ja. Det märker man ju själv ganska så fort. Sådär.
Ja, precis. Och du tar upp en jättebra punkt där. MD, markdown. Och lära sig markdown tar inte lång tid. Det är inte jättejobbigt. Och man får så mycket ut av det efteråt. Speciellt om man vill bli involverad i open source-projekt. Det var någonting vi pratade om tidigare också. Hur blir man involverad i open source-projekt? Ett av de lättaste sätten att bli involverad är att faktiskt hjälpa till med dokumentation. Och för att kunna hjälpa till med dokumentation, ja, då måste du kunna markdown. Och det är superenkelt. Och man behöver, ja, eftersom alla resurser finns online hela tiden, det finns markdown-editorer, gör det, där du kan få en live-preview av hur saker och ting ser ut hela tiden. Det finns så mycket bra verktyg för att kunna skriva bra markdown nu, så det är jätteenkelt och definitivt någonting som jag rekommenderar att alla sätter sig in i. För att annars så ser Readme inget bra ut. Den ser inte professionell ut och det innebär ofta då att kanske projekt blir översedda och man tänker att ah, de har inte lagt ner så mycket tid på Readme, då kanske det inte är något jättebra projekt det Nej, här heller. precis. Och det fördelen med Readme är, eller med Markdown är ju enkelheten också. Att det är ju, alltså, det är ju så fruktansvärt enkelt. Och i den här kursen så har vi ju kört all dokumentation, har vi kört i Wikin på GitHub-projektet. Så att förhoppningsvis så har man inte bara tagit den enkla vägen och bara tittat på våra templates och ändrat, utan ändå satt sig in i de här mest grundläggande bitarna. Men det är ju inte mycket. På en timme så har man ju i princip gått igenom de absolut mest nödvändiga, liksom, utan några som helst problem. Kanske borde ha det som en del i kursen att skapa ett lite mer avancerat markdown-dokument. Eller exjobbet kanske. Vi har faktiskt gjort försök att man skriver uppsatsen i MD och sen att vi kommenterar via pull requests och liksom jobbar på det sättet. Följde väl inte helt väl ut. Det finns ju möjligheter att gå från MD-format till LaTeX eller vidare in i på något sätt få ut det i en snygg och prydlig PDF som följer mallar och sådär. Men ja, vi är inte riktigt där ännu. Men absolut, det borde vara en del i det akademiska skrivandet för datavetare, kan jag tycka. Det finns ju också flera olika sätt där du kan skriva MD-dokument som sedan transformeras till slide-decks. Så jag använde det väldigt, väldigt mycket när jag var ute och gav massa kurser och när vi spelade in kurser. Skickade över en video där som berättar om containrar bland annat. Då använde jag ett markdown-dokument som ligger på GitHub och så använde jag en applikation som heter Dexet för att läsa upp den här och transformera den till en slide-deck då. Så att man kan göra mycket mer i marknaden än bara readme-filer också. Absolut. Och vi kör mycket reveal har vi väl använt ganska mycket för presentationer. Det är också markdown. Eller ja, det är HTML men det går att skriva i markdown om man vill. Och det finns andra som vi har kikat på också. Så att absolut, kunna markdown i den här branschen är nog glöm Word liksom. Det var Definitivt. det vi fick lära oss när vi pluggade. Då var det först, hade du det också så här första kursen var så här man skulle lära sig Word? Så. Eller du slapp Jajamän, det? Ja, titta, jajamän. du ser. Just var det så. Ja, härligt det var för 15 år sedan. Nu får man lära sig MD istället, det är lite roligt. Men Precis. jag tänkte att det är lite spännande att höra nu när jag har dig på tråden. För jag har faktiskt inte, jag har presenterat dig kort men jag har inte sagt var du kommer ifrån. Eller rättare sagt var du sitter någonstans. Vi kan ju liksom ana, om vi tittar där så ser vi den här kartan. Oj, nu pekar du i ögat. Där, ja precis. Så kan vi misstänka var du sitter. Var någonstans mer specifikt är du? Jag bor i Boston numera. Bott i Boston i snart 3,5 år. Och för 3,5 år sedan flyttade jag och min fru över från Stockholm. Jag flyttade från, när jag pluggade färdigt i Kalmar så jobbade jag på högskolan också i ett år som programansvarig. Och därefter så flyttade jag upp till Stockholm och började på en konsultfirma som heter Parera. Jobbade där ett par år och sen flyttade jag över till EMC för snart 7 år sedan. Nu har jag bott här i Boston då i 3,5 har jag. Otroligt spännande att se mängden IT-bolag och mängden IT-projekt som är här borta i USA. I Sverige har vi ju extremt mycket IT också. Vi är ju ett väldigt IT-baserat land. Men det är extremt intressant att se vilka möjligheter det finns här i USA. Möjligheter när det gäller roller, möjligheter när det gäller att faktiskt gjuta applikationer och starta upp tjänster.
En av fördelarna de har här är ju givetvis att ja, de är ju runt 300 miljoner människor här i USA. Så lanserar man en tjänst för USA-marknaden så har man 300 miljoner människor som kan faktiskt använda den här tjänsten. Vilket är lite svårare när man kollar på Europa då, där vi inte har så stora länder och där vi har en uppsjö av olika språk som man måste lokalisera till också hela tiden. Medan här så funkar engelska och mestadels spanska. Och det kan också, när vi nu ändå in och pratar, vi pratar om readme-filer och dittan och dattan, herregud, skriv på engelska. Nu vet jag att de flesta brukar ändå göra det, men om det är en applikation som ska nå en internationell marknad, så skriv inte på svenska. Det hjälper liksom inte spridningen direkt. Så. Nej, och där är det ju också ett väldigt bra sätt att komma in och hjälpa andra. Kan ju vara när ni ser ett open source-projekt och ni ser att det kanske är lite stavfel eller kanske lite syftningsfel. Kan ju vara så att det inte är en native speaker. Jag är ju ingen native speaker heller, så att jag gör ju mängder med misstag i mina bloggar och mina projekt och sånt där. Och då får jag hjälp av mina kollegor som kommer in och säger, ja men så här säger man faktiskt. Och det kan ni ju också göra. Ni kan också hjälpa andra och faktiskt få bättre dokumentation, för ni kanske förstår vad de menar. Och då kan ni hjälpa dem där. Så Ja, definitivt. och det är väl det du är inne på. Språkfiler till exempel är en sån här klassiker. Man laddar ner någon app liksom, så bara råkar man få den på svenska eftersom man har ett svenskt operativsystem på telefonen, och sen bara är det helt omöjligt att förstå. Man förstår att orden, okej, liksom, det här är taget direkt ifrån en ordlista. Liksom. Där finns det ju säkerligen en möjlighet att bara gå in på den här appen om ni gillar den. Förhoppningsvis så har de liksom möjlighet att skicka in språk. Så det är ett jättebra sätt att börja, för det behöver man inte knacka någon kod, liksom, precis som vi är inne på. Utan, Nej, någonting nej, man kan precis. hjälpa till med. Bara, vi pratar om Boston, det har vi väl här borta någonstans. Och du kan peka Där exakt uppe. där uppe. Ja, precis, vi pekar på samma ställe. Det Uppe i var, högra ja, hörnet. exakt, då var jag rätt ute. Och du säger det rätt hett här uppe. Vi har ju hela Silicon Valley, liksom, det är ju det första man tänker på när man tänker USA, man tänker IT. Då är vi ju här borta i Kalifornien, runt San Francisco. Precis. Men hur står sig, vi har ju ändå MIT som gissar jag drivkraft i Boston, eller hur ser det ut, liksom klimatet där? Boston är jätteintressant. För att jag bor i ett område. Jag bor väldigt nära både Harvard och MIT. Det tar mig 25 minuter att gå till MIT. Det tar mig ungefär lika lång tid att gå till Harvard. Och de är ju gigantiska campuses, är det. Och de har ju extremt mycket saker där hela tiden. De har ju extremt mycket smarta människor. Så att även fast jag bor då en halvtimme gångväg bort, så när jag går ner till lokala kaféet här och sätter mig och tar en kaffe, så ser jag laptops överallt. För alla sitter och jobbar på någonting. Alla sitter och kodar eller skriver någonting. Det är så otroligt mycket studenter, otroligt mycket utexaminerade studenter, extremt mycket smarta människor som är fokuserade på teknik av något sätt. Inte bara IT. Vi har en väldigt stor biotech-scen här i Boston, så det är otroligt mycket biotech-bolag. Ni har säkerligen sett lite YouTube-klipp på Boston Dynamics, Ja, absolut, roboten. såklart, såklart, såklart. Så att vi har väldigt mycket sånt också. Vi har ett stort Microsoft-kontor här. Dell EMCs kontor är faktiskt i samma byggnad som det stora Microsoft-kontoret nu. Precis bredvid så har vi Google som sitter och precis bredvid där så har vi Akamai som är en stor CDN som i princip hanterar mesta delen av världens trafik. Så att det finns otroligt mycket teknikbolag runt omkring här och alla de sitter ju då precis bredvid MIT. Givetvis för att vi vill ju ha dit studenter, vi vill ju locka studenter till att jobba på våra teknikbolag sen. Så vi kollar på Silicon Valley, absolut. Där finns det ju alla häftiga startups är ju där. Medan här på östkusten så är det mer etablerade bolag. Det är väldigt mycket finansbolag som sitter här på östkusten eftersom vi har New York och Manhattan och allting sånt då. Men det är ja, väldigt mycket stora etablerade bolag som har extrema IT-resurser
Extremt stora datacenter. Vi har ju mängder med olika tv-bolag som är lokaliserade i närheten av New York också. Och de har ju extremt mycket IT som de jobbar med också. Så det är inte bara så att man behöver jobba på ett jobba på Google eller Facebook liksom. Eller nej, någonting precis. Där. Utan det finns otroligt mycket häftiga IT-bolag här som är riktigt, riktigt kul att åka runt och hälsa på dem faktiskt. Åka runt, gå på studiebesök eller göra kundbesök, det är otroligt kul att lära sig. Jag vet inte riktigt hur det ser ut i Kalmar, men någonting som jag började göra när jag bodde i Stockholm var att gå på meetups. Just för att möta andra människor som är intresserade av specifik teknik. Och finns det ingen specifik sån meetup där man bor, så kan man alltid starta en för att kanske dra ihop en 5, 10, 15, 20 pers någonting för att prata om specifika saker. Prata om JavaScript, prata om webbprogrammering, prata om vad som helst. Så det är definitivt någonting som jag skulle rekommendera också. Börja gå på meetups eller starta en egen om det inte finns någon som ni vill gå på det. Och där kan jag ju, om jag pratar till studenterna då, så kan jag ju absolut rekommendera. Nu är det 2017 här, och så att ni vet då, var vi ligger i tid. Och då har vi ju, i Växjö har vi ett initiativ som heter Kodkollektivet, som är just precis det här du är inne på. Alltså se till att IT-studenter ska få träffa företag, träffa varandra, träffa andra i branschen. Och Kodkollektivet kommer också förhoppningsvis att börja samarbeta mycket, mycket, mycket mer i Kalmar. Så vi kommer att få se det öppnas upp här. Så engagera er i Kodkollektivet. Det är perfekt att ha ni liksom backning och stöttning. Och sen så kan ni liksom ta kontakt med företag. Jag hade en träff här igår där vi satt med ett gäng stora IT-företag i Kalmar. Och jag misstänker att det ser likadant ut i Boston som det ser ut i Kalmar. IT-företagen har jättesvårt att liksom hitta utvecklare. Varenda utvecklare bara sugs upp, och IT-företag de bara står nästan handfallna och kan liksom inte fånga dem när man försvinner iväg. Så att arbetsmarknaden för alla som pluggar nu ser ju fruktansvärt ljus ut. Stämmer det med Boston också, att det är känslan? Oh ja, definitivt. Alltså det finns otroliga resurser när det gäller att anställa utvecklare och folk som är ordentligt IT-kunniga överhuvudtaget. Inte bara utveckling, men även för drift. Så kikar vi på och om man lär sig att hantera den nya sättet som man faktiskt kommer att köra applikationer då, kika på containerteknologi, kika på Docker, Kubernetes, Mesos, kolla på Cloud Foundry till exempel. Om man lär sig managera sådana system, då blir man upplockad direkt, kan jag säga. För det finns så få där ute som inte har en roll redan där de kör sådana här system. Så kommer man då utexaminerad och säger, ja, men jag kan Kubernetes, jag kan Docker. Klockrent, perfekt, kom med här. Man behöver inte vara expert, absolut inte. Det behöver inte vara så att du har drivit tiotusentals container. Utan mer att man förstår tekniken. Man har suttit med det, man har labbat med det, man har ja, börjat förstå hur det fungerar. Det är en extremt bra sits man är i då, om man har det underbältet. Så har man då programmering av något slag plus förståelse av drift av de här nya systemen, de här nya cloud native systemen, då har man guldsits, kan jag säga. Så den här kursen i Configuration Management som vi kastar igång här i hösten kan passa ganska bra då? Definitivt. Configuration Management är otroligt viktigt. För att har man inte Configuration Management så får du Configuration Drift. Och till slut så har du en massa snowflakes in i ditt datacenter, och det vill du inte ha. Så sen kan man bygga ovanpå configuration management, så kan man då bygga vad är det vi ska konfigurera. Vi kanske ska konfigurera ett containersystem. Perfekt. Kan man bygga på ovanpå det. Så det är verkligen, verkligen bra. Definitivt. Och den kursen, ska jag säga, det är alltså för er som läser UDM årskurs 3 kommer läsa den. Då har man ju läst
Docker, man har kollat på alla komponenter innan det. Vi har ju också en ny kurs i Continuous Delivery som UDM läser. Jag vet inte om vi på sikt kan också få in VP-studenterna på den. Och sen har vi Web Intelligence-kursen som också börjar i höst som är ny för webbprogrammerarna, som blir jättespännande när vi tittar liksom på den här med AI, maskininlärning kopplat till rekommendationssystem för webbapplikationer och sådär. Så att det är mycket spännande på gång på utbildningen, och det låter ju som att det ligger hyfsat rätt här nu då. Definitivt, definitivt. Har du något, finns det där kan vara jättesvårt, men har du liksom något, för jag vet, för jag pratade bara med en student senast för några dagar sedan som var jättesugen på USA liksom, och som nu ska börja plugga tredje året här, kandidatåret. Hur ska man liksom, hur ska man tänka, hur tar man sig över? Ska man försöka hitta de här lite större företagen i Sverige så som du har gjort för att komma in den vägen, eller ska man bara börja leta jobb liksom i USA? Har du några tips? Jag skulle vilja säga både och. Det beror lite på hur man kommer över hit. Om vi kikar på så som jag kom över, då gjorde vad man kallar för en intra-company transfer. Att jag flyttade inom bolaget. Och då får man ett specifikt visum baserat på det. Då. Kikar man på att bara börja på ett amerikanskt bolag, då får man ju ett annat visum. Då är det ju oftast ett H1B-visum. Och det kan man ju få av vilket bolag som helst. Så om man har ett intressant bolag som man vill börja jobba på här i USA, absolut, sök, definitivt. Men man kan också söka till större bolag som faktiskt har en presence här i USA. Kolla på Dell EMC bland annat då givetvis. Kika på Red Hat, kolla på Spotify, Google, Facebook. Men även andra bolag som kanske inte är så utåt, outward facing, inte så publika. Det finns ju väldigt många industribolag i Sverige som också finns här i USA. Så man har möjlighet att börja i Sverige och sen flytta över till USA. Så att jag skulle vilja säga både och, definitivt. Vill man ta sig över till USA, börja sök till bolag här, men kolla även då på olika bolag som har möjlighet att faktiskt flytta över det sen. Och vill man knyta ihop säcken här då, så kan man väl tänka sig, eller jag kan misstänka i alla fall, att om man har varit engagerad i ett open source community kopplat till det här företaget, eller i vilket open source community som helst egentligen, så är det ju en jättebra merit att liksom visa upp den dag man söker jobb, oavsett om man söker på det här företaget eller något annat. Givetvis är man liksom inne i communityt redan på till exempel Dell EMC, så misstänker jag att man kan ha en viss fördel när det kommer till att sedan söka jobb. För man känner företaget, man förstår produkterna på ett helt annat sätt. Så att det kan vara lite taktiskt, tror jag. Även där. Ja, absolut. Det är väldigt många nu som säger, och jag tycker det kanske är lite att överagera, men det är väldigt många som säger att GitHub är den nya resumén, nya CV:t. Ja, GitHub är klockrent för att visa vad man faktiskt har gjort publikt, men förmodligen så kommer du även sitta och göra väldigt mycket saker internt som inte kommer finnas på GitHub. Så jag skulle säga väldigt viktigt att göra både och. Om man är van vid att jobba med open source projekt och man är van vid att driva eller jobba med interna projekt, då har man en väldigt bra startpunkter. Absolut. Så ja, börja med open source. Kom in i open source. Jag skulle rekommendera, om ni aldrig har jobbat med open source överhuvudtaget innan, så finns det en jättebra hemsida som heter firsttimersonly.com som länkar till lite olika resurser för hur man gör sin första pull request bland annat, men även länkar till resurser där det är projekt som faktiskt ber om hjälp. Vi har bland annat då är det .NET-projektet som vill ha bättre dokumentation. Vi har DynamoDB som vill ha lite hjälp med saker och ting där också. Mängder med JavaScript-projekt som också behöver hjälp för personer som kanske inte har varit involverade i open source men vill hjälpa till. Så har man då identifierat enkla saker. Det kan vara dokumentationsförändringar eller kanske skriva ett test för vissa funktioner. Små, simpla saker som inte behöver ta flera timmar för att komma in i det här.
Så firsttimersonly.com, gå in där och kika och sen följ länkarna där för att komma igång med. Toppen, länk i beskrivningen. Jonas, det har varit supertrevligt att prata med dig som vanligt. Det var detsamma. Ett tag sedan, tack, men jag hoppas att det inte dröjer lika länge nu. Jag vet inte, men jag kan ju misstänka att du kanske kommer få någon form av samtal från vissa herrar som styr lite skutan vad det gäller utveckling och drift av mjukvarusystem här också. Och de kommande kurserna som finns där. Ser jag jättemycket fram emot. Ja, jag tror det hade varit en väldigt bra resurs. Tack så mycket Jonas. Förresten, vill du plugga dig själv lite? Vad har du? Twitter och så vidare? Vill ni prata med mig så gör ni det på Twitter. Då är det @JonasRosland. Våran code community hittar ni på codelemc.com/community för att joina oss där. Ni kan också följa vårt team @codelemc för att se vad vi gör, vilka event vi är på och så vidare. Jag kommer faktiskt vara i närheten av Kalmar, inte i Kalmar, men i närheten. Nu säger jag närheten, men allt relativt. Amerikanska distanser mätt här. Men jag kommer faktiskt vara i Köpenhamn i oktober här för DockerCon. Ja, den går i Köpenhamn. Precis, som kommer vara i oktober. Så om det är någon som kommer att vara på DockerCon, jag tror att de till och med har studentpriser. Så säg till i så fall, så tar jag jättegärna med er ut på en bit mat och lite dryck. Trevligt, det blir jag sugen på att åka till Köpenhamn. Vi får väl se om vi ses där. Jonas, tack så jättemycket för att du tog dig tid. Vi ses. Tack så jättemycket, Johan.